Turen är ju med dig varje game alltså. Vad gör den här i mitten? Mithril spellstonen. När du equipar ett vapen så uppgraderas den. Vi kan uppgradera den två. Ja, kolla han med. Ja. Pratas på att du ska dra Varian också. Ryn med 3 mana. Och sen dubbla battle quest på den. Och fy fan, det hade varit gratis vinst med en gång. Drar du Ryn så har du i princip vunnit. Be till gudarna. Got damage. Get all this damage. Ja, nu equipar du ett vapen och uppgraderas den här spellstonen. Vad sa du? Nu equipar du ett vapen till så kommer 7 mana spellen samma 3-5-5. Jaha. Det är så det funkar. Oj. Jävlar, man blev nedslängd. Han är Cubex. Skickar han friend request för? Cubex ja, det är en redig beast. Du menar på Epic eller? Launch. Jag lade honom dig på Batnet med. Nej, så långt har det inte gått. Ja, det alltså jag tycker det har börjat rätt bra det här. Ja, no, det har du fan gjort. Vad är Weed Fury? Fan vad gud. Fan den där jäveln får ju buffa upp dem fan. Han kan ju inte ha mycket... Så här han är lätt... typ död. Så här lätt som det har gått för dig de här senaste matcherna. Det har aldrig gått för mig någon gång. Jag kommer ju bara gå face. Ja, vad fan ska han göra? Oh shit. Här kommer han. Vad ska han göra? Jag har ju fortfarande... Han är död nu. GG. Han kör. Rip. Ville. Warrior var inte ens svårt. 8 raka vinster. Jag förstår inte. Och du sa att vapen suger. Jag satsar stenhårt på du vapen. Du fick bra vapen. Jag fick skräp. Jag fick tentakel. Eller jag hade bara 2 vapen. Jag hade Gorehowl och den andra skiten. Det var den där dubbla battlecrash. Det var det som vann åt det. Fan vad OP.